Vi är på väg mot en brandstation. Jag har nämligen fått ett tips om en kille som jobbar som brandman som enligt våra, ja, som supposedly ska vara jättebra på att sjunga. Så nu är det lite upp till bevis här. Jag tänker lura mig in där och helt överraska honom med en liten audition. Nu är vi inne på brandstationen och jag tänker pranksa med honom. Jag har nämligen tumme här med brandchefen och vi ska köra igång ett låtsaslarm. Nu hör ni här. Okej, där. Tjena, Augusten! Känner du igen mig? Ja, jo, det gör jag. Jag kanske ska ta med den här kamoufleringen. Det är sant. Du har blivit fett prankad. Jag tänkte så här. Ja. Och jag har fått ett tips om att du är helt grym på att sjunga. Så nu är det upp till bevis här. Okej. Ja. Är du redo, Gustav? Yes. Mm. Must have been the forces that took me on the wild courses. Who knows how many poses that I've been in. I worry about rain and I worry about lightning, but I watched them off to the light of the morning, mocking them slopes slung low in the highlands. Woo! Wow! Alltså, hur har du lyckats få ett absolut autentiskt sound? Det är liksom det är som att jag har hamnat på en brandstation i sydstaterna någonstans och hittat någon skön snubbe som kan sjunga jättebra. Det här betyder ju då att jag har en sån här till dig. Tack.